Välkommen till Rika Tillsammans och dagens avsnitt som är ett personporträtt över då Marie som är en person i Rika Tillsammans-communityn. Och som du vet så har vi då Rika Tillsammans-forumet och där skrivs det ju jättemycket varje dag. Men ibland så dyker där upp en person som jag blir lite så här nyfiken på och jag är så här, jag hade velat veta lite mer för jag tycker att du skriver klokt och reflekterande. Så att du har skickat ett mejl till Marie och hon tackade ja till att ställa upp på då det här dagens avsnitt där vi pratar om hennes ekonomiska resa. Vi pratar om då karriärval och arbetsliv där hon har valt en annorlunda väg än många andra. Vi pratar om hennes liksom investeringar och lärdomar från börsen. Vi pratar om mycket om det här med medveten konsumtion, att ha den här balansen i livet genom att använda sina pengar nu versus att spara för framtiden. Vi pratar om livskvalitet, vi pratar om då både sparande och trygghet, ja men naturligtvis även mer de mjuka värdena. Så att jag hoppas att du kommer att gilla detta avsnittet som är, ja men du vet så här lite, man får lära känna ny person och höra liksom hur tänker de kring karriär, kring sparande, kring livet och liknande. Så att jag tänker jag ska inte prata så himla mycket mer än så här, utan här kommer då Marie och Caroline såklart. Varmt välkommen till Rika Tillsammans-kanalen som handlar om allt som är roligt med privatekonomi och livet. Varje vecka delar vi med oss av våra erfarenheter, vår livsresa, våra framgångar och våra misstag så att du ska kunna göra din ekonomi och ditt sparande och ditt liv lite rikare. Vi som driver denna kanalen heter Caroline och Jan Bolmesson. Varmt välkommen Marie, eller Marie H, som du heter i Rika Tillsammans-forumet. Och du har ju följt oss ett tag och skrivit många väldigt kloka och uppskattade och intressanta kommentarer i forumet. Så jag var så här, vid något tillfälle så var, men Marie, detta måste vi ju ta ett, liksom ett kort avsnitt om. Så varmt välkommen hit! Tack så mycket. Men du Marie, jag tänker så här, för de som inte hänger i Rika Tillsammans-forumet eller liksom har följt dig där, hur skulle du beskriva Marie? Vem är du? Oj, en snart 40-årig liten nörd som har, men jag tycker alltid tyckte det var ganska roligt med ekonomi och pengar, men först på sistone var det lite mer organiserad i det då, kanske. Tycker det är väldigt roligt att utforska personlig utveckling och jobba med den biten. Så det har jag funderat mycket på i livet. Mm. Nej, men för jag tänker för att du skrev, jag tror du skrev i en kommentar så här, jag kommer från en arbetarfamilj, det har liksom, pengar har inte funnits i överflöd, men det var ändå liksom en trygg uppväxt. Kan du inte säga någonting mer om det där och liksom din resa, för att du hade, sen pratade om aktier och hela resan. Ja, jag är uppvuxen i en liten bruksort. Det här klassiska, med en liten skola, litet community, man ska säga. Ganska stark jantekultur. Två väldigt bra föräldrar. Mamma var hemmafru, pappa arbetare. Och de var alltid väldigt trygga och bra. Liksom. Men vi hade inte så jättemycket pengar. Det var lite sådär, inte så att vi snålade, men det var inga liksom utlandssemestrar. Det var väl någon husvagn lite grann och någon sommarstuga som någon släkting hade som vi var hos mycket. Mm. Men pratar ni om pengar hemma? Eller? För ja, ibland kommer det ju liksom inte ens upp när man växer upp. Alltså att man pratar typ inte om det. Nej, och jag tror att som barn så lite naturligt anpassar man sig. Man vill inte vara den som gör sina föräldrar obekväm eller liksom skapar svåra situationer. Så. Men jag tyckte vi pratade om pengar. Jag tror pappa tyckte det var intressant och hade en del aktier och sådär. Men det var inte något så jättemycket. Sen så hade jag en period när jag hjälpte till att betala räkningar och så där, när jag var tonåring. Alltså rent praktiskt att vara inne i internetbanken och gjorde allt det där för att hjälpa till med tekniken. Så att jag var ju inne lite så. Liksom. Det var inget tabuämne, men det var inte heller så att det var något. Men var det för att lära dig hur man betalar räkningar? Eller? Nej, min pappa var ganska sjuk under en period. Mm. Så det var för att hjälpa till. Då. Mm. Mm.
Men sen har du skrivit ganska mycket om så här, du hade ju liksom olika perspektiv, men så var du ett så här, ja men ekorren, och du sa så här, att liksom så här där i början av livet så här, ekorren, jag tror du skrev i någon kommentar så här, ekorren jobbade på. Kan du inte? Men det är ju också för att du och jag, Jan, har tidigare pratat i podd och du har väl skrivit på forumet också, ja, att du är som en ekorre som vill lägga undan massa nötter. Jag tänker att vi får liksom säga att det är den ekorren. Fast vet du vad det roliga är, Karin? När du säger det nu så, okej, okay, makes sense. Men jag tänkte inte på det först, att det var därifrån det kom. Men kör vi. Ja, men sen, gärna Marie, berätta vad du tänker kring din inre ekorre, Marie. Ja, nej, men det är ju sådär att jag har tänkt att jag vill spara upp den här lilla nötförrådet då. Och har sparat och sparat, pluggat länge. Och sen när jag väl fick ett jobb, då hade jag inte så mycket pengar och inte så mycket liksom, kapital att köpa någon lägenhet för, och det ville jag göra. Så då började jag lägga undan, och sen har det liksom bara fortsatt. Och så har karriären vuxit och bytt jobb och fått högre lön. Men liksom de här, jag har fortsatt stoppa in nötter i det här förrådet. Mm. Och inte riktigt reflekterat så mycket över hur man ska tänka eller ha någon strategi för det. Nej, det där är ni inne på mycket när ni i er podd. Liksom, att, vad gör man sen då med alla pengar man stoppar undan? Mm. Ja. Men hur kommer det sig att du ville stoppa undan pengar från första början? Du, jag vet faktiskt. Jag har nog ingen bra svar på det. Det är nog... man ordnar och reda lite grann, tror jag. Ja. Och jag tror det där kanske är, jag vet, en kulturell sak också. Att man ska ordna reda på sina grejer, man ska ordna reda på sitt hem, man ska ordna reda på sin ekonomi och sin bil. Man ska göra rätt för sig och sådär. Ja, och sen så kan ju sådana, alltså ett sådant sparbeteende kan ju komma långt tillbaka ifrån, och man vet typ inte ens var det kommer ifrån. Det kanske kom från en kusin eller från media eller vad som helst som gjorde att man fick idén, liksom att jag måste spara undan lite pengar. Det är trygghet jag vill ha. Och att det känns kanske så här också, att det känns bra att se pengarna där på kontot. Att så har det ju alltid varit för mig, att det blir liksom någon slags liksom trygghet liksom kring det där. Men Marie, som du också säger lite så här, om du skulle spekulera, du sa också så här, jag är intresserad av personlig utveckling. När du tittar dig omkring liksom, Susanna, vad är din reflektion? Nej, men det här med liksom, för jag tror att det är väldigt många som lyssnar på detta som är, så vi är ett helt helt flock ekorrar. och jag är liksom så här, ja men varför är vi det liksom? Ja, nej, men det är väldigt få saker vi kan kontrollera, tänker jag. Vi kan inte kontrollera vår hälsa så jättemycket, vi kan påverka den men inte kontrollera den. Vi kan inte kontrollera omvärlden eller vad som händer i Ryssland eller USA eller vad det nu kan vara. Men vi kan åtminstone kontrollera lite grann de här siffrorna på kontot liksom. Och en etta eller nolla är ganska tydlig. Men jag hade en intressant spekulation också i forumet häromdagen, att vi har bjudit in då Sin och en annan Henning då, en annan också community-medlem. Och han pratar ju väldigt mycket om det här liksom portföljen som inte ska gå så mycket back. Och jag tror att det också hänger ihop med det att vi fattar att vi har den här högen med nötter, men sen vill vi fattar att vi borde investera dem, men vi vill liksom investera så att de växer, men vi vill inte ha den där nedsidan. Och så försöker vi liksom hela tiden leta efter hur kan jag liksom få detta att växa, men jag vill inte ta risken. Och att det blir liksom att hade vi kanske varit mer i så här, ha tillit till att vi löser det som behöver lösas när det händer. Och vi har liksom inte fötts med pengarna, någon, varken du eller vi. Men att det blir liksom, att det är egentligen den här oron som driver oss. Jag vet inte. Jo, och jag tror också att den här liksom att vi ska lösa allting själva hela tiden. Ja. Att jag vet ju att skulle något hända så kan man ju alltid, men om jag skulle stå utan lägenhet så har jag ju vänner jag kan bo hos en månad i taget liksom, och rotera det ett tag innan det inte håller längre. Men vi tänker inte så, utan vi ska vara små självständiga individer och enheter som ska hantera det där liksom, utan att störa någon annan. Nej, men exakt, för det tänker jag också så i många andra länder som inte alls har samma välfärdssystem. Där är det ju mycket mer så att släkten, man hjälper varandra. Okej, nu är du arbetslös, men då betalar jag för dina barn så att de kan gå i skolan. Och liksom så här, att
ibland nu hamnar vi väldigt off topic här, men att jag kan ibland känna att den här individualiserade grejen som var jättebra i Sverige, men vi kanske ibland har tagit det lite till sin extrem, att vi ska vara så oberoende istället för att kanske vara ömsesidigt beroende, för att vi kan hjälpas åt och att vi kanske kommer ha ett rikare liv om vi gör det. Ja. Jag vet inte, jag får sån här, kanske kommer det när jag hade min prepping-period. Då var det, det känns ju också så här, det känns som att det är det ultimata, jag ska klara mig själv. Och sen läste vi den här boken där det var någon som gick så här all in i prepping-världen. Ja, var det inte han Neil Strauss? Ja. Mm. Och sen så slutar han med att så här, okej, det bästa du kan göra för din prepping är så här, ha bra relationer med dina grannar. Liksom. Och det lyfts upp nu i den här nya foldern som kommer ut, tror jag. Då ska de ha lite mer fokus på att just umgås i sin BRF och med sina grannar och... Exakt. Är det för vilken folder är det? Det är MSB:s den här om krisen myndighet. När kriget kommer. Ja. Mm. Ja. Det är ju toppen att de har med den aspekten. Det kan man ju göra till vardags då, alltså. Ja, umgås med sina grannar och släktingar för att preppa. Ja, men precis. Mm. Men du, sen skrev du också så här, men jag tyckte både så här, matte och spel var kul, och för mig har det alltid varit roligt med mitt Excel-blad. Så du får berätta om ditt Excel-blad och det här. Ja, men det där är säkert kontrollbehovet också. Som student så hade jag inte så jättemycket pengar då. Men och någon gång så fick jag väl någon räkning, någon försäkring eller något som tog ett ganska stort tugg i kassan. Så där, de kommer varje år eller var tredje månad eller något. Mm. Så jag började så här periodisera mina liksom små CSN-medel. Så bara, ja, men jag lägger 180 kronor varje månad till försäkringen. Då vet jag att jag har det sen när fakturan väl kommer. Då. Ja. Så det var liksom stenhård kontroll på det där. Ja. Men det, efter ett tag så blir det också lite, när man har suttit med det där i 10 år och inser att man inte har en studentinkomst längre, så blir det lite fånigt när man liksom lägger så mycket tid på så mycket detaljer. Exakt. Fast jag kan ändå säga ibland också, vi har också bokfört alla våra utgifter sedan typ 2007, 2008. Och det jag kan ibland vara så här, men det behövs inte längre. Och sen går det 6 månader och sen är man så här bara, oj, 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 var tar pengarna tagit vägen? Och så kommer det här liksom behovet av att gå tillbaka liksom och kolla. Yeah. Mm. Men du, jag tänker också så här, Marie, du har ju ändå också så här ganska, upplever jag från dina kommentarer så här, också navigerat i karriären. Liksom också så här, både gjort val för att höja din lön, men sen även också ibland så här klivit av och tatt, liksom gått ner i lön. Mm. Vilket jag tror liksom för många hade varit ganska så här, wow, what? Ja. Kan du inte berätta lite, för jag tyckte att det var liksom... Kan du inte berätta liksom hela resan så? Du pluggade och vilka steg du har tagit liksom. Jag tror det kommer vara jätteintressant. Jo, men först ska jag säga kanske att jag är ganska dålig på att sätta mål, har jag insett. Vi hade Charlie Söderberg här på besök någon gång som sa att man kan utveckla sina pjäser, och det där tyckte jag var så fint. Så att det tog jag med mig och har applicerat medvetet nu lite mer i livet. Men det visste jag inte förr, att jag var dålig på att sätta mål. Jag pluggade först personalvetenskap på universitetet. Och tänkte att jag ska bli chef. Det låter häftigt. När man är 18 år gammal och tycker att livet ligger framför en. Och det är ganska dåligt. Efter 2 år så kom jag på att det var inte min grej. Bytte linje till ett ingenjörsprogram. Som var mycket mer liksom, vad jag tyckte var intressant och roligt. Jag fick kämpa ganska hårt för att komma ikapp de här tekniska grabbarna som hade programmerat hela livet. Men det löste sig till slut. Vad var det, dataingenjörsprogrammet? Det, inte, det kanske var Alex Elblad som gjorde det. Men pluggade det, och sen skulle man börja söka jobb och sökte ett antal olika jobb. Valde ett litet nischat företag, kanske 14 anställda. Mest på grund av att jag tyckte att chefen var bra och att jag tyckte de verkade liksom intressanta. Ganska låg ingångslön. Det var väl någonstans 20-25 000, vilket var ganska... Liksom, ganska lågt att gå in på. Men de hade också en väldigt liksom skarp steg uppåt med lite bonusprogram och sådär. Du skrev också att du trodde på företaget. Det är viktigt också förmodligen.
Ja, och det var verkligen ett företag som var tydliga med att de ville satsa på en person, en individ, snarare än liksom ett stort jätteföretag som bara ville liksom fylla på med folk. Mm. Så för mig kändes det väldigt liksom kul och utvecklande när man väl har pluggat att hitta någon som kan, ja, men som kan växa med en själv också lite grann. Då. Mm. Så jag började där, jobbade några år. Det var supernischat. Så att jag tänkte att om jag vill jobba med det här resten av livet så är det superbra att jobba här. Men vill jag prova andra saker så behöver jag byta karriär. Så det gjorde jag det. Började på ett företag som jobbade liksom brett i massa olika branscher. Fortfarande IT med liksom massa olika konsultuppdrag. Och då gick jag från det här nischade spetsiga bolaget med hög lön och bonusar till stort massivt konsultföretag. Och då fick jag gå ner i den. Mm. En vända till. Men var det, mycket du fick gå ner eller kändes det så, men det här är värt det för nu kommer jag liksom att lära mig andra saker, jag kommer att bredda mig för en annan kompetens? Ja, alltså det var ju mycket, på sätt och vis, det kanske var 5 000, vilket var mycket då liksom. Mm. Det var, jag hade inte jättelög hög grund, det var 30 någonting kanske. Mm. Så att det var ju 35 kanske jag gick på något sånt där, om jag får gissa. Ja. Men det kändes ändå liksom värt det. Yeah. Och roligt. Och sen när jag ska säga också när jag pratar om det här, jag är otroligt privilegierad att jobba i någonting som har höga löner. Mm. Om någon lyssnar på det här och tänker att 35 är ganska mycket, ja det är det. Det blir ju mer liksom, det är ju en sån bransch där man tjänar bra. Mm. Vilket för övrigt också är en sånt här faktiskt karriärtips som jag, liksom, det var också någon av er i forumet som skrev det, att vara så här, välj en bransch där lönerna är höga. Alltså så här, också att när man gör karriärval, att okej, om man tycker att det är viktigt så är det liksom, och samma sak, välj ett bolag som är lönsamt. Eller liksom så här, så att man kan även i sådana saker göra ganska strategiska val. Som det var sånt, det här tipset har jag aldrig fått innan, så här, har du valt rätt bransch liksom. Mm. Absolut. Och sen då? Så var du på det? Ja, sen var jag på där. Jobbade konsult i många år. Återigen bra chefer, jag tycker det är viktigt. Jag tycker man ska välja bra chefer. Och du jobbade på olika, förlåt att jag avbryter dig hela tiden. Du jobbade på då olika, för du har skrivit här till oss att du jobbade på tekniska och i mjuka roller. Så att du hade du olika arbetsroller då också? Bra Caroline, jag är så himla dålig på att berätta historier. Det är bra att avbryta och ställa frågor. Ja, och det återigen är med att jag är så dålig på att sätta mål. Jag började i en roll, liksom programmerare. Och sen så sökte vi någon som kunde statistik och data, hittade ingen sån. Så då bara, men det här låter kul, det kan jag göra. Så fick jag liksom utvecklas i den rollen. Mm. Och sen så tyckte jag det var roligt att hjälpa till att strukturera upp teamet och organisera teamet. Så då var det lite mer projektledning som jag fick mer och mer av. Sen behövde vi någon teamledare. Då har jag visat att jag är bra på projektledning, så då fick jag lite tid som det. Mm. Så att jag har liksom rört mig genom vad som verkar roligt för stunden. Att nu står jag här just nu. Vad verkar kul? Mm. Ja. Nästa grej. Eller vad finns det för möjligheter just nu? Liksom? Mm. Ja, och det har du ju sagt innan att du är luststyrd. Mm. Men att det inte nödvändigtvis behöver vara det som är roligt utan också det som är lite svårt och utmanande. Mm. Mm. Jag tyckte det var bra sagt. Mm. Ja, men det är som den här samtalet med er. Gud vad roligt, gud vad spännande. Ja. Det låter ju skitläskigt, men gud vad roligt. Så det är liksom att våga ge sig in i saker. Liksom. Ja, men jag vill kasta ljus på en grej till, Marie. För att det är så roligt, för att ibland så säger du och andra så himla kloka grejer. Men ni säger det bara en bisats, liksom. Och det är därför, då vet jag också, vi har en annan användare i forumet som jag uppskattar, som heter Denkmal. Som också är liksom mycket duktig i karriären. Och han var också så här, jag lärde mig tidigt att inte välja jobb utan välja chef. Liksom, för att chefen påverkar så himla mycket hur man mår, hur teamet fungerar, hur utvecklingen kommer att vara. Och att chefen faktiskt är viktigare än företaget. Och det sa du, jag vet inte om du tänkte på det, men du sa det i en bisats liksom. Och jag är så här, fan, det där borde fler tänka på när de byter jobb, att liksom så här, titta, lägg en minut extra och fråga, vem är din chef? Begär gärna att ta ut för att käka lunch om ni är i slutet på rekryteringsprocessen, träffa chefen.
Liksom. Mm. Och för mig har det också varit att det inte handlar bara om kompetens eller någon som vill liksom satsa på en och ge en hög lön, utan också som bryr sig om en. Jag vet min första chef när jag var ny då, på det här lilla företaget. Då var jag precis student, van att plugga dygnet runt och på helger och sådär. Och liksom hade koll på en mail och svarade på mail hela tiden. Och han sa då att, nej men sluta med det där. Testa att stänga av telefonen. Det är skitjobbigt, men man övar på det. Mm. Och liksom såg till att jag liksom höll mina gränser. Mm. Och på det här andra företaget så minns jag så väl hon jag hade som chef då. Då var den här prestationsstressen, den här liksom känslan av att jag kan ju inte egentligen, gud vad händer om jag är så, jag måste liksom slå knut på mig själv för att göra riktigt bra jobb hela tiden. Och då sa hon, Marie, du har mitt tillstånd att misslyckas. Åh. Det där är också någonting som verkligen har levt med. Liksom. Och det gör så mycket när man har en sån människa som kan hålla utkik för en. Och liksom vara ens... Ja, som är på en sida. Ja, men precis. Men du, jag tänkte också bara göra en liten tillbakablick. För du sa också så här att du gillade det här Charlies uttryck, alltså man kan, som i schack, att man kan utveckla sina pjäser. Vad är din, liksom, vilken betydelse har du lagt i det? Det är nog att jag har aldrig haft, när någon frågar mig så här, vad ska du göra om 10 år? Ja. Är så himla tråkig fråga. Jag vet aldrig vad jag ska svara på det. Men den är svår. Vem kan svara på det egentligen? Ja, men och vissa är så här, jag ska bli vd eller jag ska driva det här företaget eller jag ska göra de här 5 stegen och så är jag liksom här borta sen. Och jag, nej, det finns liksom inte, det är så svårt att ha den framförhållningen. Men däremot tycker jag det är väldigt kul att liksom hela tiden utmana mig själv och hitta de här nya grejerna att göra. Så att för mig så är det att jag står här och nu, liksom idag, och att liksom se vad finns det för smörgåsbord framför en. Och vad liksom kan man göra för grejer utav det. Liksom. Det som ni brukar säga, prova. Mm. Prova sig fram. Mm. Är väl det jag tänker. Men jag tänker, är det inte så? För jag är ju likadan som du, jag hatar ju frågan vad mål, och sen så har man varit på liksom för många workshops där det ska vara smarta mål, du vet, så här, och man blir bara så här, men snälla, låt mig hoppa ut genom fönstret, liksom. Och någonting, och där är 2 grejer som har gjort skillnad för mig, och jag vill bara testa studsa dem på dig. Att det ena är att jag fick vara så här, Jan, för att du sätter mål i fel område. Det var det första som jag fick höra. Att istället för att jag ska ha det jobbet eller den lönen, så var Moa som sa så här, men Jan, tänk om du ska sätta mål i hur du vill att livet ska kännas. Och att vi kom in på det här med liksom snarare riktning och standarder. Nej, men jag vill ha utmaning i mitt liv, jag vill ha glädje i mitt liv, jag vill ha sociala relationer i mitt liv. Alltså att det blir mer riktningsorienterat än målorienterat. Och för mig var det så här, gud vad skönt, jag behöver aldrig mer ha ett mål i mitt liv. Men jag är ganska trygg i vilken riktning, hur jag vill att det ska vara. Vad tänker ni om det? Ja, men det där låter väl klokt, och det där har jag nog gjort undermedvetet. Att målet är nog snarare att utmanas eller ha roligt eller liksom trivas i min vardag. Mm. Precis. För jag pratade också, med en i Rika Tillsammans-programmet som är så här, vd och nu sålt sitt bolag. Och så var hon så här, ja, jag är ju vd fram till mars. Och sen efter mars vet jag inte vad jag ska göra. Och så var han lite stressad för det här. Och så pratade vi så här, ja, fast vad har varit liksom den röda tråden? Han sa, ja, men jag vill ha områden där det liksom det går att levla. Det var liksom en av hans grejer. Och han var så här, och det spelar ingen roll om det är liksom dykning, att man börjar med open water och rescue diver och hela den. Eller, och han var så här, nu har vi köpt skog, så nu har jag tagit liksom motorsågskörkort och nästa steg. Liksom. Mm. Och då insåg vi så här, ja, men det är ju det som gjorde hans liv rikt, att det var en progression och en utmaning. Sen vilket område det var, så här, nej, det spelade liksom ingen roll. Och det är där jag tror att ibland, apropå personutveckling, att det roliga eller rikedomen kommer att vara så här, okej, vad är det som tenderar återkomma i mitt liv?
Och att det är det som är snarare än att jag ska ha Rescue Diver-certifikatet. För det är sällan det som är grejen. Ja. Superspännande perspektiv faktiskt. Ja, och så här, äras ska den som äras bör, och detta är ju liksom ett MOA-resonemang som vi har haft. Så att ibland tänker jag på det där att man kan liksom släppa taget om det där att jag är dålig på att sätta mål, utan man är så bara, nej, för mig handlar riktningen är viktigare än målen, och för mig är målen att, till exempel jag brukar säga så här, men jag vill ha roliga, prestigelösa människor som gärna är lite nördiga. Då trivs jag bra. Liksom. Sen om det är rika tillsammans eller om det är liksom något helt annat område, det spelar inte så stor roll. Liksom, där. Men du, vi avbröt din karriär där du berättade om så. Vad hände sen då? Jo, men det är intressant apropå det här med att divers-certifikatet eller vad det var, att levla. Jag är nog mer att jag vill testa. Kan jag det här? Ja, det kan jag. Vad bra, då vet jag det. Kan jag det här? Då? Ja, vad bra, då vet jag det. Men i det här fallet så var det... Jag hade jobbat på det här konsultföretaget ganska länge. Mm. Och kände väl, nu är jag trött på att bara jobba för liksom att skapa värde i något aktiebolag. Mm. Det är inte så himla inspirerande mål egentligen. Och det var ungefär samtidigt som förra försvarsberedningen kom, när det var ett väpnat angrepp mot Sverige kan inte uteslutas. När var det 2018-ish? Ja, någonstans där. Ja. Och då började väl tankarna komma att jag kanske skulle göra något annat då. Vad kan jag hjälpa till med? Mm. Och sökte till hemvärnet. Det var väl tur att inte de hann processa min ansökan. De är inte så snabba alltid. Nej, inte då i alla fall. Det har hänt grejer nu kanske. Men 2020 så kom det ut ett jobb i totalförsvaret, och jag har ju ingen liksom militär bakgrund eller så, jag är ju en kontorsrotta liksom. Men sökte det och fick det, och har nu ett jättespännande, liksom utmanande jobb där jag känner att jag liksom går till jobbet och tycker att jag gör något bra och gör nytta och liksom. Ja. Men är det inte också så att, apropå då, om vi hoppar tillbaka till det med riktning, att vi har ofta olika sådana här saker, behov kan nästan, eller värderingar som vill vi tillfredsställa. Och efter ett tag, så när det blir så här, nej, men jag kan de här, jag har, som du säger, så här, jag har klarat av de här grejerna, så vill man också ha något så här, ja, men bidrag, ge tillbaka eller bidrag till samhället. Jag upplever ju, Karo, du har ju det väldigt tydligt nu när du vill liksom plugga till sjuksköterska. Liksom så här. Mm. Jag kan också känna det så här, när jag i något avsnitt var så här, alltså om jag skulle välja något annat, så polis är ju ändå det. Alltså så här, försvarsmakten absolut, men sen är jag så här, jag är lite för gammal att göra någon sån GMU nu. Och så säger jag så här, ja, men det är bara till 45 års ålder. Så var jag så här, men fan polis. Och då blir det här samhällsnyttiga att ge tillbaka grejen, tänker jag. Ja, men jag tror det där, och jag tror som medborgare så är vi många som, menar, man läser tidningen och man... Men det finns saker som är stressande, eller ja, men den här kontrollen igen, att liksom man vill kunna göra någonting, påverka någonstans då. Mm. Och ett sätt är ju bara se till att pengarna på kontot kommer in, så att man själv är trygg och har det bra. Men det andra är ju att man liksom gör någon förändring i världen, så att man känner att det är på väg åt rätt håll. Mm. Ja. Exakt. Ja. Ja, men jag tror att det är lite så här, lite Maslows trappa. Jag tyckte det var bra det du sa nu, för att du skrivit så här, jag för min del känner att jag bidrar till något positivt i alla nyheter som man läser i tidningen dagligen. Och jag har ju perioder när jag bara inte läser nyheterna, för det är så stressande med de här, ja, cyberkrig och vanliga krig och bråk överallt liksom, och man känner, och klimatångest och sånt. Så, och då kan man ju känna att vad ska jag göra? Det är en stress man kan få av att delta i media. Liksom. Mm. Så jag tyckte det var så fint det du skrev, att du känner att du kan bidra positivt med ditt arbete. Precis. Men det, jag tänker också så här, om jag hoppar, för att en annan sån sak som du skrev var ju, om vi tittar lite på det här med liksom den ekonomiska resan. Så skrev du också så här, men jag kom in på börsen när jag fick min första ordentliga lön,
Och så här, kan du inte beskriva lite den här fasen som vi alla har varit i, att man är kungen eller drottningen av aktier? Ja, nej, men nu har jag, min far som sagt tyckte det var intressant, men han köpte ju mycket saker som människor alltid behöver, som han sa det. Han köpte liksom mat och läkemedel och liksom den typen av grejer. När man är 25 och liksom får sina första löner så kanske man inte riktigt har det perspektivet. Det hade inte riktigt sjunkit in då, det kanske har gjort nu. Ja. Men då var det mycket så här att man ville bli rik snabbt och hitta de häftiga investeringarna. Ja. Det som jag kanske tycker ibland på Twitter är, om man följer det, så är det den kulturen där. Ja. Jag, bland annat så jag köpte, vad heter det, Northland köpte jag. Ja. Som de pengarna var ju bara att se stjärnorna efter. Liksom. Classic. Det är så här, man kan fråga så här, om man har varit på börsen ett tag och man är så olika åldrar, så är man så här 40 år, då är det garanterat Northland Resources. Alla har varit där i början av sin karriär. Är man 50, då är det Ericsson. För då är det liksom 10 år tidigare. Liksom. Ja. Nej, det gick så där kan man väl säga med mina första börs. Men då hade jag inte heller så mycket besparingar. Nej. Så då var det ju liksom de här första lönerna där man kunde sätta av. Ja. Så det är jag glad för, att det inte var något stort arv eller någonting, eller liksom några stora pengar, utan det var ju verkligen läropengar då. Ja. Men kunde du se det då, att jag lär mig just nu, för att jag kan, och min sida kan känna så här, jag har inte så mycket pengar och nu är de väck bara för att jag satsade fel. Så resonerar jag när jag var yngre, att ja. Jag har inte ens så mycket pengar och nu är de borta. Så jag kunde inte säga det som att det var läropengar direkt. Det kan man ju säga sen efteråt kanske. Mm. Jo, det har du helt rätt i. Då tror jag mer var den här börsen, det ska man inte hålla på med. Det funkar inte, det är dåligt. Det är absolut inte mig det är fel på förstås. Det är börsen som instrument som inte funkar. Så det tog ett tag innan jag liksom tänkte om där och kanske var lite mer smart i vad jag gjorde. Ja. Men kommer du ihåg vad det var som gjorde att du tänkte om? Eller var det grundintresset för ekonomi kanske som visade sig igen? Ja, kanske. Och ja, men när jag väl hade sparat nog med pengar bara på ett sparkonto så att jag kunde köpa lägenhet. Och sen när de här pengarna, de här nötterna bara fortsatte växa på sparkontot efter jag köpte lägenhet. Så då någonstans började jag tänka att jag kanske ska göra något vettigt med dem då. Liksom. Mm. Så det var väl snarare det att man som inser att ja, okej, kanske ska göra ett andra försök. Mm. Men detta är ganska spännande, för att ibland så tänker jag, för detta är så här, nu kommer detta handla om mig då helt enkelt plötsligt. Men ibland så tänker jag så här, att när folk kommer in och så vill vi i communityn hjälpa så här, börja med indexfonder, skippa de där Northland Resources. Och så blir folk jätteglada. Men sen tänker jag så här, fast du och jag hade ju inte varit där vi är om vi inte hade gjort Northland Resources-grejen. Om vi inte hade gjort alla de där tabbarna. Och då tänker jag ibland som din chef sa, så här, det är okej att göra misstag. Att det är nästan en förutsättning. Alltså för att kunna vara trygg i sina indexfonder. De som är tryggast i sina indexfonder, ja, men det är ju vi som har fuckat upp liksom 10 affärer liksom för 10 år sedan. Vad tänker du, Marie? Liksom. Jo, men absolut, så tror jag att det är. Och så är det väl med det mesta i livet, liksom, att man får prova och känna sig för. Liksom. Mm. Man får göra de här dåliga valen som man gör när man är tonåring, och göra liksom, dåliga val när man i sitt yrkesliv, och sen så inser man vad man bränner sig på och liksom, korrigerar efter det. Så länge man, det gäller väl att inte ta för stora risker då, som är allt annat. Att inte liksom, investera hela sitt arv eller exakt. Eller ge sig in med mer än man kan förlora. Mm. Ja, men exakt. Ja, men lite så här, misslyckas tidigt. Men du, jag tänkte också så här, för sen skrev du också, ja, men nu också investerar i liksom indexfonder. Och sen så var det också, men du skrev någonting här också. I övrigt vägrar jag att köpa aktier i företag som jag inte vill finnas kvar. Kan du inte säga någonting? Ja, men det är väl också det där liksom, att jag vill inte köpa, jag tycker kasino till exempel är förkastligt, eller jag tycker deras förhållningssätt och deras reklam och deras sätt att liksom suga in människor i den bubblan inte borde existera. Ja. Och då känns det jättekonstigt att köpa aktier och fira när det går bra för dem.
Det vill jag inte göra. Så då, det undviker jag. Ja. Man vill ju liksom kunna fira när liksom sina investeringar går upp. Ja, men lite så, lite så. Men du, sen tänker jag också så här att du skrev också så här att på senare år så har det kommit upp nya frågeställningar, och liksom det som fångade mig var ju också lite dina kommentarer till liksom Moa-avsnittet där vi pratade om lite så här. Men i liksom, du skrev någonting så här, i skrivande stund har jag börjat landa i mitt nya normala, men jag funderar ibland på liksom min situation i förhållande till andras. Mm. Kan du inte säga någonting mer om det? Ja, för min del var det hennes avsnitt, det var det här, inte hjälp jag blir förmögen, men stealth wealth, jag tror vi kallade det så här, men vi var så här, är det okej att prata om pengar, och att i vissa sammanhang är det inte det, och att man är lite så här, vad ska många av oss ha en fråga, vad ska andra tycka? Ja, och det var ju en del synpunkter i communityt om att det här är ingen idé att lyssna på, för att jag har ju inte, det är liksom frånkopplat ifrån verkligt, att det här är människor som har så oändligt mycket pengar så att det går inte att relatera till. Men jag tycker absolut att det går att relatera till även med ganska litet överflöd. Jag tänker det beror ju lite på vilka man har omkring sig och hur man har, alltså, vad är det för community man själv har i verkligheten så att säga. Mm. Och jag känner mig lite som den här ekorren som jag ser framför mig, någon så här tecknad film, så här Piff och Puff som springer runt och så öppnar de skåp och det rasar ut nötter. Och så liksom, öppnar de någon dörr och rasar ut nötter. Och till slut är det så, vart ska jag lägga alla nötter jag har? Liksom. Ja. Att nu har jag liksom pengar som läggs på hög och de fortsätter att växa. Jag behöver liksom inte tänka så mycket på det där. Det där bara fortsätter. Mm. Liksom, jag har inte så behov att köpa så mycket grejer heller, utan det är liksom, ja, men jag puttar in det jag får. Liksom. Och har jag då vänner eller bekanta som inte har den situationen utan som hela tiden då funderar på att jag kan inte gå ut och ta den här lunchen eller den här bion är dyr eller vad det kan vara. Då blir det ju liksom att även om man själv inte har så jättemycket jämfört med Bill Gates så är det ju mycket i förhållande till sin bekantskapskrets. Mm. Och bara där blir det ju funderingar, tänker jag, kring förmögenhet och förhållande till andra och hur man själv ska agera och bete sig. Mm. Jag gillade jättemycket det du skrev också, som du skrev ju också så här att ja, men där kan man också ibland ifrågasätta varför har samhället bestämt att just det jag gör ska betalas, eller men varför är IT-branschen bättre betald än sjuksköterskebranschen? Och att också, du skrev också att jag har fått fundera mycket på hur jag kan och under vilka omständigheter jag vill hjälpa till. Liksom. Och det där tycker jag, för jag ser ju vänner och bekanta som är otroligt kompetenta, otroligt roliga, duktiga, liksom högpresterande på sina jobb, är ett fantastiskt arbete och som inte belönas på samma sätt som jag gör. Mm. Och det är ju lite konstigt, för då blir det liksom, ja, men det här som vi pratade om lite i början, att insatsen blir, det blir lite skevt, liksom. Belöningen och, och insatsen stämmer inte riktigt överens. Mm. Hur brukar du tänka i det? För jag har ju haft exakt samma tankar. Hur förhåller du dig till det? Jag tror att jag fortfarande är i en ganska utforskande fas där. Så att jag vet inte riktigt än, utan jag provar att känna mig fram just nu. Ja, men precis. Vad tänker du, Karo? Jag är liksom fast i det här, vilka yrken är det som borde ha mer betalt? Men det vet jag ju vilka det är som jag tycker borde ha mer betalt. Och det är ju så här, lärare, förskolelärare till exempel, de tar ju hand om våra barn och ska se till att de liksom skaffar sig en bra grund för framtiden. Så att de kan också sen jobba och ta hand om oss när vi är gamla. Men vi premierar ju inte de som ska utföra jobbet. Ja. Jag kan ju lägga till hela kategorier där, försvarsmakten, polisen, det som ofta brukar kallas det samhällsbärande yrken. Ja. Liksom. Vilket, ja, är bra betalt, nej. Vilket är ganska kul eftersom både du och jag vill in där, Karo. Och du är ju där redan, Marie. Ja. Nej, men, och det är också inte bara yrkeskategorier, utan det är så att det finns en lärare som är en riktig stjärna som liksom lägger ner sin tid och sin själ och sin energi och gör liksom små klipp och klistrar uppgifter till
till liksom barnen och gör verkligen... Ja, som får barn och ungdomar att lära sig någonting på riktigt. Mm. Och engagerar och lägger tid på varje individ. Det, jag tänker, de får ju inte liksom en 20 000 kronor bonus. Nej. Så det där tycker jag är svårt. Det är svårt att förhålla sig till, jag håller med. Man vet typ inte vad man ska göra, man bara sitter och är frustrerad. Men jag tänker också sen, Marie, att det var ju också att du skrev ju också så att jag tror att också ett återkommande tema är ju, detta har vi haft uppe med Jesper Langaudlin, var ju också detta med mycket med medveten konsumtion. För där upplever jag också att utifrån dina kommentarer att det är genomtänkt. Kan du inte liksom prata lite, för jag tror till och med du skrev i någon liksom så här, men så här tänker jag kring mitt konsumtionsmönster. Ja, det vill jag också höra. Och här, det tycker jag att, ja, Caroline har ju pratat om att du gillar ju att köpa second hand. Ja, absolut. Och det tycker jag inte att du ska få någon skit för, utan Jan. Nej, det får jag ingen skit för faktiskt. Nej, det får jag inte. Nej, men för jag tycker att det, liksom, det handlar inte bara om att spara pengar, utan det handlar också om att hitta små guldkorn, att göra det man köper liksom mer värt, tycker jag. Om jag hittar det här guldkornet, den här kjolen som är liksom en jättefin från 80-talet, som är liksom one of a kind, men då måste jag ta hand om den, då måste jag vårda den, därför att när den går sönder, då kan jag inte bara gå och köpa en ny liksom, eller en liknande likadan. Och då blir det att min garderob innehåller saker som jag verkligen tycker om och vill vårda och liksom vill pyssla om. Och så tänker jag att det blir. Om man liksom köper saker som inte bara är lätt utbytbara, så blir de också mer värdefulla liksom, känslomässigt. Orsaken till att jag säger det, Jan, förlåt. att ibland så... Ja, men det handlar inte om att spara pengar alltid, utan att liksom hitta någonting vackert. Ja, men absolut. Bra sagt. Okej, så du har second hand. Du får berätta mer om din sån här medvetna konsumtion. Vad har du för såna här drivkrafter? Eller liksom, vad är det du gör då i så fall? Jag tror att jag tittar mycket på funktion. Alltså, vad är det jag vill ha för funktion? Jag vill ha ett boende jag trivs i. Det behöver inte vara liksom guldkant och nymålat och finaste, senaste, dyraste möblerna ifrån. Sådär, utan liksom det räcker med att jag har ett boende jag trivs i, och då behöver jag inte köpa den större villan liksom, med tre våningar, utan jag kan bo i min lägenhet som är fyra rum till mig och min mak, och det räcker. Och min bil behöver inte vara en flashy ny liksom senaste modellen leasad, utan det kan vara min gamla Volvo från millennieskiftet. Den tar mig dit jag behöver och den håller, det räcker liksom. Samma sak med telefon och sådär, det behöver inte vara liksom senaste modellen. Och där tror jag att det finns ibland en sån drivkraft att uppgradera, att liksom man ska ha den nyaste, senaste funktionen hela tiden. Och det har jag nog inte känt vad behovet av. Nej, men får jag bara flika in här nu? Jo, men det här behovet av att uppgradera, i mitt liv så handlar det jättemycket om att liksom jacka in i livskraften som pulserar i samhället. När vi hade vår Tesla, Jan, så kändes det som att jag var en del av en rörelse. Vi hade ju en elbil, liksom. Det var ju bättre för jordklotet, liksom, kändes som. Den var härlig att köra. Och nu så har vi ju kört en gammal Volvo på lån liksom, några dagar. Och det är ju inte samma sak. Liksom. Det känns som den är trött. Nu är. Så när jag vill ha nytt och senaste, för att jag har tänkt jättemycket på detta, så handlar det om så att känna att jag är liksom med i samhällsnerven på något vis. Och känna att jag lever. Ja. Det låter jättekonstigt. Det är jättespännande. Nej, det är jättespännande. Ja. Och för jag har ju också meckat jättemycket med det här med att vilja ha liksom nya saker. Varför vill jag ha det? Och kan jag inte bara liksom... jag köper mycket på second hand, men det känns ju ändå nytt för mig. Liksom. Det känns ändå som att jag upprätthåller min livsgnista ändå. Mm. Men jag är inte klar själv med det här att tänka ut hur det ska vara egentligen. Och jag får ju dåligt samvete när jag handlar nya grejer. Det gör jag för att jag tänker så här, men det här, behöver jag detta?
Nej, jag vill ha det. Så det är därför också som jag är så nyfiken på hur du resonerar. Mm. Liksom kring det här med medveten konsumtion. Mm. Men jag tänker också så här, jag läste en intressant artikel igår som var så att vad vi har gjort idag är mycket så här, luxuries has become necessities. Och att det blir så här, vi ska ha det för att som du säger, ja, men vi dras med i samhällets puls. Och samhällets puls är så här, du har otillräckligt, du måste köpa det här nya. Så det är bara att ta fram liksom vilken telefon eller gå ut på stan överallt som bombas. Så här, det du har är inte tillräckligt och du ska göra den här resan eller den här prylen eller den här bilen eller något sånt. Så att det är klurigt. Man behöver vara ganska trygg i sig själv för att stå emot, känner jag. Ja, men det där är jättespännande. Jag undrar också om den här samhällspulsen är högre i... Ja, men högre i storstäder än på landet liksom. Och det är jätteintressant när du beskriver det här att vara en del av en rörelse eller ett samhälle. Liksom den drivkraften på något sätt att det är liksom ja, födare. Och jag tror grupptillhörighet också. Alltså så här, du vet, så här, man kommer till liksom, du vet så här, det ska åka, köras till en turnering och så plötsligt så kommer det ju liksom 15 andra föräldrar med en dotter i exakt samma ålder och då ser man ju så här, vad har, då? Har alla de andra liksom Tesla-bilar? Då är det ju svårt där med liksom Volvon från millennieskiftet liksom för ägget innan man fångar sig i det där. Man får gå åt andra hållet och köpa tärningar och rattmuskler. Liksom. Exakt, exakt. Och ha EFA-dunk i... Ja, precis. En pröjsare. Men jag tänker också så här, vi ska snart börja runda av, Marie. Men jag tänker också, för du skrev också så här, så förknyta ihop säcken. Nu citerar jag så här, du ska säga. Så förknyta ihop säcken, trots att jag är långt ifrån FIRE eller ekonomiskt oberoende, så tyckte jag att det fanns perspektiv att ta med. Och då var det så här, låt ekorren vila, jobba med värderingar, hitta nya strukturer och hantera tankar om att förtjäna, ha det bra och någon till. Ekorren har vi tagit, tänker jag. Mm. Om du skulle säga så här, jobba med värderingar, vad tänkte du då? Det här var ju som svar på Moas exakt. Kloka reflektioner. Jag sitter och försöker komma på vad hon pratade om när det gäller värderingsbitarna. Det handlar väl mycket kanske om att identifiera vad som är viktigt. Vem är jag? Ja, precis. Exakt. Vem är jag? Vad är det jag vill spendera mina pengar på? Vad är det jag vill lägga min tid på, min kraft på? Mm. Det är också, det räcker med att man har lite överflöd. Alltså det behöver inte vara ekonomiskt oberoende utan bara att ja, men jag har lite över varje månad. Vad är det jag liksom vill lägga de pengarna på? Mm. Ja, precis. Jag tycker ju detta med värderingarna är liksom superviktigt. Också det är ju faktiskt i Rikt Sommarsprogrammet är det ju det första vi gör så här, identifiera. Om du inte vet vad som är viktigt för dig, hur ska du då kunna ta beslut om hur du ska investera, var du ska bo, vilken karriär du ska ha? Så det börjar ju där. Och jag tror att det är ju inte svårare egentligen än så här, som du sa, jag vill se om jag vill klara av det. Jag vill ha utmaningen eller jag vill ha prestigelösa människor eller jag vill ha busigt eller liksom, och sen se snarare titta från det som vi var inne på där med vdn, att titta från perspektivet, vad är det som återkommer när mår jag bra i livet också, och vad är det som saknas ofta när jag tycker att livet är knökigt. Och för mig har det också hängt ihop med gränssättningar. En värdering som jag har som jag insett är att jag tycker det är väldigt viktigt med rättvisa. Jag tycker det är viktigt att stå upp för andra och säga ifrån när någonting inte är bra. Men det också innebär att jag måste tänka på att inte ta andras strider. Andra människor måste liksom ta sina egna strider. Och det där är ju någonting som jag skulle kunna gå all out på min värdering ja. Och dra min lans för allt som finns. Men här måste jag ställa upp åt andra hållet och liksom hålla mig tillbaka lite grann. För den här värderingen är så stark så att den kan också hindra mig ibland. Mm. Ja, precis. Jag tänker ju ofta på det som liksom som en volymknapp. Alltså så att ibland så kan jag ju liksom engagerad eller liksom tävlingsinriktad, om man skruvar på volymen för mycket så blir det ju stridbar. Liksom. Eller så här, nej, men jag är godhjärtat, jag tror på vad människor säger, jag får skruva vi upp det så blir det ju naiv. Men så att det är, liksom, ibland tänker jag på det som volymknappar kring de här. Ja. Nej men super, ja. Nej, jag håller helt med. Och då är vi tillbaka där också, personutvecklingen, det börjar ju så här, lär känna sig själv.
vilket är klurigt, eller liksom en livsresa. Sen tänkte du också så här, det har vi varit lite inne på, skapa regler för spenderande. Var det någonting mer du tänkte på där? Har du, ja, förlåt. Nej, jag tror inte det. Jag ställer en fråga. Men har du någon också som går åt andra hållet? Ja, men som detta får jag splurcha på. Alltså, jag är ju inte, säger man asket, jag är ju fortfarande, jag gillar Lego till exempel. Köper gärna Lego. Sen försöker jag inte köpa nya grejer bara med fina. Det gäller att lära sig att vissa saker kan vara fina, men jag behöver inte äga dem för det. Det är jättefint att gå på galleri. Det är jätteroligt att gå på galleri och titta på fina tavlor, men allt behöver inte hänga på mina väggar. Och det är jätteroligt att titta på fina Lego-sätt, men allt behöver inte stå i mina hyllor liksom. Så det kör jag också på. Det kör jag också på. Det har sparat mig mycket pengar. Men det är ju så, när man går på gallerier eller på museum och sånt, man kan ju inte äga det. Det är ju till för att man ska njuta av det. Ja. Alltså när man tittar på det. That's it liksom. Ja. Och det är samma sak då i affärer, när man ser så, åh, det här var en fin vas. Men jag kanske inte köpa den bara för att den är fin. Det är liksom så här, okej, men var ska jag ställa den? Vad ska jag ha den till? Vad, liksom, vad ska den tillföra? Liksom? Mer än att jag kan titta på den och vara nöjd med den här. Liksom. Ja, precis. Och hade du någonting där med strukturer i livet? Hur tänker du kring strukturer själv i livet? Alltså, känner du så här att nej, men detta är några sådana strukturer som jag har som jag tycker gör mitt liv rikare? Nej, det är nog... För det som det var, den kommentaren var ju relation till Moa. Jag tänker lite högt här. Ja, absolut. Komma in i det. Nej, men, och där är ju liksom, det går ju att använda alla sina pengar och bara, men nu ska vi flytta, nu ska vi skaffa något bättre, nu ska vi ut på resa, eller nu ska vi kasta oss ut i det här. Mm. Men det är också frågan vad som är värt och vad som är liksom bra för en. Liksom. Mm. Exakt. Sen tänker jag ibland, för jag tycker att struktur är jättespännande, för ibland ska jag tycka så att, det är också så här från Charlie, han brukar säga så här, skillnaden mellan lätt och svårt är struktur. Så att det, liksom det vi upplever är svårt i livet, det har vi sällan en struktur för, medan det som vi upplever som lätt är ofta väldigt strukturerat. Så till exempel, jag tycker det är jättesvårt med träning, men nu har jag liksom en stående måndagstid med Rick då, som är min PT. Och det har jag ändå gjort nu, att jag har tränat ett antal liksom veckor i rad, och han frågar mig varje måndag så här, hur har det gått i veckan? Och då tänker jag alltid så här, ska jag berätta för honom att jag har käkat massa av glass? Eller ska jag bara skita i glassen och säga att det har gått bra med maten? Så då blir det liksom en struktur. Liksom. En annan struktur är ju precis, alltså så här, vad har jag för jobbet och liksom sådana saker att Karo, för dig är det också mycket att struktur, så här, det är viktigt för dig att det är undanplockat, till exempel i köket eller så här, för att annars tar det energi. Så att liksom, så att jag tänker att vi använder ibland så här struktur alldeles för lite. Så att jag tror också det. Ja, säg. Nej, säg, kör. Jag tänkte säga, jag tror att vi har väldigt olika förutsättningar också. För mig är det lite grann, som jag har ett vanligt kontorsjobb, så har jag naturligt en del struktur. Jämfört med kanske någon som är egenföretagare som har mycket mer liksom, mandat och ansvar för att liksom, planera sin tid. Exakt. Exakt. Och där tänker jag liksom att struktur ibland gör ju vissa saker mycket enklare. Alltså för som du säger så här, men säg att jag har ett kontorsjobb, ja men då är det jacka in. Där finns ett kollektivavtal, där finns någonstans var vi har pensioner, vi har en tid när vi börjar. Jämfört med egenföretag, så här, men jag kan börja klockan 8, 9, 10 eller 11. Jag kan välja Avanza, SPP, Länsförsäkringar eller alla. Och det är inte alltid av godo att ha fler val. Att ibland så är det så här, nej men nu tränar vi liksom den tiden, eller nu gör vi detta. Varje måndag lagar vi det här. Eller jag till exempel nu, så här, jag tackar konstant nej till inbjudningar till sådana här, ska du gå så här, lyssna på den här bankens som är föredrag? Bara, nej. Och då behöver jag inte tänka när det kommer en sån inbjudan. För då är det så här, nej, jag tackar nej till det där. Jag tror att detta är så här, jag tror att detta är något ämne att återkomma till. Mm. Faktiskt. För jag tror att struktur på många sätt är väldigt underskattat. Liksom
Ja, och det finns ju en väldigt stark koppling mellan liksom, tid och värde. Alltså, vi pratar väldigt mycket om pengar och värde. Men ni är ju inne på det ibland, där tiden och värdet. Att, ja, men jag sa förut att jag tycker att det är trevligt att köpa second hand-kläder för att de blir värda mer därför att de är inte så lätta att ersätta. Och det blir också att jag tar hand om dem, jag lägger tid på dem. Man kanske som pysslar om dem och fixar någon, ja, sy lite för att laga någonting. Och då lägger jag ner min tid i det. Och så är det också att liksom, de saker man lägger ner sin tid på blir ju liksom större i ens liv, mer värde i ens liv. Och det där är nog väldigt viktigt som du säger, att prioritera inte bara vart man lägger sina pengar utan vart man lägger sin tid. Och jag uppskattar verkligen de, när ni är liksom djupare där. Jag tycker det är superintressant perspektiv. Ja, jag tror också att det kommer lite sen när vi blir äldre och du vet så här, vi har vissa av de där nötterna finns i skåpet och då blir det liksom så här, okej, ja, men lite som du också säger, men hur kan jag ge tillbaka till liksom samhället? Och det jag också har reflekterat över, jag tänker på, ja, men Karolins karriärbyte eller ja, men mitt jobb, där jag känner att min tid är värdefull. Ibland finns ju ett värde i kanske inte att, ibland finns ett värde i att byta sin tid mot pengar. Vi ser det som något fult, men det är ju också ett värde. Man lägger sin tid och tar en timme och fika med sin vän, eller man tar sina 8 timmar och gör något samhällsviktigt eller vad det nu kan vara. Det blir ju liksom ett annat värde än bara liksom den ekonomiska. Exakt. Men jag tänker ju mycket på det som, hur kan jag liksom checka av så många värderingar som möjligt? Alltså så här, nej, men jag bidrar till samhället och jag tjänar pengar och jag har trevliga kollegor som är prestigelösa. Alltså, du vet så här, kan man bocka av dem? Ja, men, och det är ju därför jag ibland också så här invänder mot den här FIRE-resonemanget. För att jag tänker så här, man tar bort en så stor strukturell bit. Och att det handlar om liksom, ja men, Hur kan jag skapa förutsättningar för den här kroppen, Jana, att må bra? Sätter jag honom i rätt sammanhang? Liksom. Och, men då behöver jag ju först veta så här, okay, vad är rätt sammanhang? Vad är de där behoven? Liksom som att det är levla. Men vi tänker sällan från det perspektivet. Men jättekult. Sen sista 2 grejerna du hade här också. Så här, hantera tankar kring att förtjäna att ha det bra. Hur tänker du kring, ja, men kring dig själv? Men jag var inne på det där liksom, med lärarna som inte får sina bonusar när de gör ett riktigt strålande arbete. Så det där är nog mer att vara snäll mot sig själv. Men det är ju en orättvisa som finns som är svår att göra någonting åt. Om man inte ska bli helt späka sig själv. Liksom. Precis. Jag gillar ju så här, vi kan också lägga ut den här länken till den här dikten med Mary Williamson, så att det är inget stort i att hålla sig själv liten, liksom, så man behöver inte liksom slå på sig själv, men jag tror att det är mycket som du säger också, att bara vara, jag tror att man kommer långt med bara medvetenheten liksom, kring det där. Nej, men att livet ser annorlunda ut. Jag pratade faktiskt med en god vän som är polis om just det här, och hon sa ju väldigt mycket så här att det är så lätt att ha åsikter om hur vissa människor är, men det är väldigt få som sätter sig in i att utifrån den personens perspektiv, i den miljön den är uppväxt, med den förutsättningarna den personen har fått, så är det inte liksom ett jättestort möjlighetsutrymme. Utan tvärtom, de som inte då till exempel har hamnat i kriminalitet, alltså vi underskattar vilken enorm liksom prestation det var. Att vi ibland liksom glömmer bort förutsättningar i det där. Vilket jag är så här, men som vi hade i ett avsnitt häromdagen, liksom att halva Sveriges befolkning tycker att det är svårt att få ihop sin ekonomi i slutet av månaden. Och det tror jag att det ibland, särskilt vi i communityn, kan påminnas om. Liksom. Men pratar vi nu om att man ska tillåta sig själv att få ha det bra också, eller att få känna så här, men jag förtjänar det här. Den här, vad kan det vara, lönen eller framgången eller vad det nu än kan vara. Vänskapen. Ja, nej, men, för att man också har jobbat för det, John. Absolut. På sitt sätt ju. Absolut. Men jag tror att det handlar, förlåt, nu blir det så här spekulationer, men jag tror att det handlar om balansen mellan att vara så här, ett, ja men det har inte kommit gratis. Inget kommer gratis, liksom.
Så att man har jobbat för det, så var stolt över det man gör. Man kan också vara tacksam för att det råkar vara ju så här, vi verkar värdera den här som jag har bidragit med. Och ovanpå det har jag förståelse för att så här ser det inte ut för alla. Mm. Liksom. Så att jag är inte så här, det är inte antingen eller, utan jag tror att det är både och. Ja, jag bara tycker att det blir så mycket övervikt på det där med att man ska tänka på alla som inte har samma, har liksom, vad ska man säga? Samma förutsättningar. Ja, men, ja, det kan det vara, men inte som har det likadant eller som inte har tagit sig dit man själv är och sådär. Ja, men ja, det är klart att man ska tänka på det, men balansen såklart. Ja. Balansen, för jag tycker det är jättesvårt att känna att jag förtjänar allt som är bra i mitt liv. Det är nu därför också som jag liksom höjer min näve här, att man måste liksom tillåta sig att känna så här, men jag har jobbat för detta. Ja. Vad tänker du, Marie? Ja, nej, men jag håller med båda två. Det är väl som ni säger, balansen. Och sen också att man vet inte hur människor har det just nu heller. Alltså, det är många som har, man kanske har en sjuk släkting, eller man själv har en sjukdom, eller man har andra problem i livet som gör att ja, men just nu så är det här jag behöver lägga mitt fokus och min energi och kraft. Och jag har liksom inte någon kraft över att lägga på något samhällsviktigt, eller liksom att lägga min energi på att vara volontär på djurhemmet, jag vet inte, utan liksom att nu måste jag liksom verkligen fokusera på något annat. Och det är ju inte bara vart man kommer ifrån, utan vart man är liksom just nu. Ja, precis. Och där kan jag ju också säga, från att ha varit i personlig utvecklingsvärlden mycket, så alla har vi våra issues. Alla, liksom. Så att och det är det som är så fint också, att man kan växeldra. Att i olika perioder av livet, i olika perioder i samhället, så gör man olika saker. Liksom. That's it. Liksom. Snyggt. Du, Marie, jag tänker så här, är där någonting du tänker att vi borde ha pratat om, eller som du tycker är viktigt, eller som du skulle vilja ge bort? Vilken bra fråga. Nej, det som jag kommer på nu. Mm. Jag tycker det ska bli superspännande att höra här om när vi förhoppningsvis får en Caroline på utbildningen och höra hur du tänker och tycker. Den resan ser jag verkligen. Ja, absolut, dela med. Ja, precis. Vi kommer dela med, jag kommer dela med mig av resan framåt. Karo skrev ju högskoleprovet nu i söndags. Så att, och det kändes ändå okej. Okay, ja, det kändes okej. Okay. Det kändes okej. Okay, liksom. Sen, vad var det för något ord du hade så efteråt? Vi hade så diskussion. Vi hade flera stycken, vi hade KEF. Ja. Och sen var det den handräckning. Handräckning. Det var också så, vad är det för någonting? Ja, så det var några ord som var svåra. Och jag brukar inte ha svårt för dem. Jag brukar snaila dem liksom. Ja, så att, ja, men det får vara en story to be continued. Mm. Du, Marie, tack så hemskt mycket för att du är så himla generös och liksom delar med dig, både liksom här i detta samtalet också i forumet. Jag tycker det är så himla, himla fint. Jag tycker att ja, men du har så fina och kloka åsikter. Eller kloka tankar, så ska jag säga, kloka tankar. Så tack för att du ville ställa upp. Ja, tack.